Han sån här. Fint väder idag. Jag vill inte. Melke vill inte, men det är ju livet jag kan göra. Käkat här. Jag märker det också. Jävla god mat. Det blåste inte för förmiddagen. Vi körde inte så mycket, men nu ska vi ut och racea lite. Det är nice. Det blåser lite mer nu. Vi ska vinna. Det taggade som fan. Det är resten av gänget är med också. Det ser inte vattnet då. Your face, woo! Your eyes are pretty.